Hill får den första. Det är en bra start, men det är faktiskt 1v4 eller 3 nu. Där har vi något som händer. Vad i helvete? Nu blir det andra bullar här för dig. Det värsta är ju sådana här människor som bara sitter online utan att göra någon som helst nytta. Ja, sån. Bullare Carl här till exempel då, när vi ska ta de här tena på CS då. Kommer han med sin level 12 mic som att han ska, vadå, kommentera dem till döds. Vad fan kollar jag på? Varför får jag inte bara säga spectate? Käft nu, käft. Fan, är det där för jävla skit? Har ni sett att vi möter Enemy 7 igen? Nej, men nej! Det är inte han. Det är samma lag! Ja, det är det fan med. Ja, det är det fan med. Det är samma lag. Men då får Hild vara min... Ja, men det får du vara för, va? Ja. Jag kommer... All right, vi är tillbaka. Det här är lite konstigt för nu har ju redan kört en runda. Men vi har hemmalaget som består av Anka, Alling, Nia, Hild och Nisse. Mot bortalaget som är några andra tjommar som jag inte känner till överhuvudtaget. Och nu är det dags att spela. Vi ser att Alling är i en klusch-version, 1-3. Var just 1-4, kan han ha detta? Det är inte många som vet, det är inte många som förstår. Men bomben är plantad och det ser ut som att han har ny som en person, men det går inte. Och det betyder att vi ser en 0-2 som första inledning här då, va. Och någon annan så kan man inte spectata själva gamet. Så jag sitter ju och kollar på Hild. Hilds perspektiv egentligen. Så Hild är min kameraman, kan man väl säga. Och det är lite synd. Kan vi få lite mer ljud här kanske? Streamar. Så där, vet du. Det där blir perfekt. Hild går ner här mot B-sajten. Och rakt in i Secret. Vi ska se om han går upp mot Yard helt enkelt. Nej, han stannar här nere. Är lite försiktig med sista pushen. Samtidigt är det en rensning på A-sajten. Alling tar dock en utomhus. Och det ser ut som att TS har hela A-sajten här. Hild får den första. Det är en bra start, men det är faktiskt 1v4 eller 3 nu. Kan det här gå vägen? Där har vi något som händer! Vad i helvete? Nu blir det andra bullar här, förstår du. Det där är en fantastisk MV4 som gör att hemmalaget tar sin första runda. De är på scoreboarden och Hild är med på att de kommer från T där och får två stycken perfekta i en lineup, och det är avgörande helt enkelt. Det var nog inte en echo. Jag var inte så uppmärksam. Men nu är det definitivt en kör från hemmalaget. Jag vet ju tyvärr inte vad det är från bortalaget, men Enemy 7 åker på däng. Han visade sig vara väldigt stark förra gamet. Det ska ju också sägas att detta är två stycken full queues som möttes i förra matchmaking gamet de körde. Det är väldigt ovanligt. Och där hikar någon lite försiktigt på Silo, och det har Hild stenkoll på. Det blir egentligen jag som kommenterar. Hild snarare att jag kommenterar matchen. Men så får det vara. Vi har Hild som är inne på en flank eller en informationsplay här genom yarden och nästan inne i lobby. Och samtidigt gör Anka och Alling en likadan play från ramp. Så vi tar egentligen kontroll över hela sajten, eller hela mappen. Men då står Oshi där och det blir plötsligt en helt annan situation. Dock är Oshi fortfarande själv. Det är väldigt lite HP på Nia här. Så det här kan bli en till
exceptionell klutch om oss som har detta. Men det har han inte. Utan Nia sätter en spik i den kistan. Och nu blev det en paus här. Men han kom tillbaka. Det är jättebra. Och ytterligare då en fullköp från hemmalaget. Den här gången ska vi se om Hild går ner i Secret igen. Det ser så ut. Medan Anka stannar på B-ramp. Då händer det saker ute. Det kommer Hild vara lagom i tid till. Hild skyndar sig nu ut för att hjälpa Alling. Försiktigt tittar den på Hebel. Och det är, ja, Silo menar jag förstås. Men det är två stycken i röda och det blir plötsligt en ganska jobbig situation när hela Yard öppnas. Förutom att Nisse då har skyddat Yard bortifrån. Och Nia försöker pika här lite mot röda. Går ny som en men backar tillbaka. Vad kommer T göra här? De har egentligen en stor del av Yard öppet. Anke är djupt in i lobby här så att falla tillbaka vore problematiskt helt enkelt. Men det försöker bombaren göra och det betyder att Anka får bombkontroll. Är han med på att det kan vara en hos Silo här upp? Men det är det inte utan de är ute båda två. Och det är en säker och ren runda från counterterroristerna. Åh oh, jävlar. Det skulle sägas att Enemy 7 låg på 150 ungefär och det är förra gamet så han är eller var i alla fall riktigt vass men nu ger Anka honom stryk istället och även Jaro kommer att stryka av Anka. Det är ramp under kontroll men kan Hill ta den här? Det gör han med lite hjälp från Alling. Men där åker Anka på däng från Ai men Nia backar upp. Fin runda, mycket fint. Vi kan också se här nere i botten i alla fall mig, Anka och Allings ansikten. Och de ser koncentrerade ut, noggranna ut. Medan jag sitter här och ni ser mig både där och där. Det är fantastiskt beroende på vilken man väljer att kolla på. Men då ska vi se. 4-2 efter en start 0-2. Det är en bra recovery efter en förlorad pistolrunda. Till fastnar lite på vägen upp i heaven. Det är första gången Hild går heaven och det kanske är ganska smart för nu är det en så gott som A. Oj jävlar vilken vinkel det var på den granaten. Det såg inte planerat ut men det var faktiskt en ganska bra granat om de skulle ha pushat ut putt. Men det gör de inte när de pushar mot en ramp istället. Om de inte då faktiskt pushar av som det ser ut nu. Där tar Hillen första, den är stabil och så nästan en till, men det är Nisse som hanterar det istället. Nisse och Anka, de tar det! Nisse får slut på skott och Anka är nu i en 1v1 mot Oshi. Oshi som var så nära klutcha förra gången, kommer han kunna göra det nu? Han har börjat i en 1v2, han är nu i en 1v1 mot Anka som kommer från lobby. Det här är en spännande duell. Vart är Oshi? Det är inte uppenbart. Men bomben är plantad mot main. Men även mot heaven. Kan det vara en wraparound till heaven? Vore inte det något att se? Istället så är det en spel från Squeaky. Och det är Orsi som har den! Det är en till runda för terroristerna och äntligen får Oshi den klutch han så väl förtjänade efter några riktigt fina kills, en klutch som han inte kunde vinna. Däremot så dör han av bomben och det kan bli ganska tajt om pengar för terroristerna här. Medan counterterroristerna fortfarande kan leva på det de har sparat ihop under rundorna de vunnit. Fyra runder i raken. Hill däremot får köra på en SG-553. Vad säger jag? En SSG-08. Det är dock inte ett vapen som Hild tidigare haft problem att köra med, om jag känner grabben rätt.
Det gäller bara att sätta huvudarna nu. Kan han göra det? Enemy 7 är tillbaka och slaktar Nia. Det gör att A blir intressant och Enemy har nu rensat två entries på A. Det kommer bli en A-execut här om jag känner terroristerna rätt. Jag känner knappt terroristerna i draget. Men Oshi tar ett fint HS på heal. Alling kontrar, eller vad ska man säga, på Jaro. Och Alling har den här rappen utifrån då, men de är ju med på den eftersom Jaro dog här. Så frågan är vad de kan göra. Vet de att Anke är på väg in mot main som dock är avsmokat? Det är inte uppenbart. Det ser ut som att det här blir en save-situation för counterterroristerna och vi kan räkna med en kvitterad match på 4-4. Håller lite passiva exit-vinklar här. Alltså kommer få ett exit på AI. Oshi åker på däng på väg att försöka trada till vän. Aj, aj, aj. Det var kanske tur för Alling, men det såg ut som att Alling var ganska med på den där. Och det är inte alls säkert att Oshi hade haft trader om han så kunde. Oshi försöker bortförklara sig med att det där var intended. Han vill not die by your hands, enligt hans egna ord. Var det ett självmord? Det kanske det var, men det såg ut som att han var sugen på att trada sin kompis AI. Gil går nu inte B, tänkte jag säga, utan han går ner på B-sajten och vidare mot Secret. Medan Anka direkt stänger ner AI den här gången. Och se om Hill kan hitta någonting. Det brukar vara en på sido. Är det den här gången? Det är ingen uppenbar ute-execute. Men däremot plantas bomben på A. Efter bara en entry. Det har de förlorat A-sajten. Och där försöker Hill få en till kill. Eller en första kill i alla fall. En trade blir det. Eftersom Nia faller till döds av... jag tänker inte ens försöka uttala det ryska namnet. Eller krylliska namnet. Jaro tar två stycken och då är det avgjort. Det kommer bli en ledning för terroristerna efter fyra, eller efter tre raka från terroristerna. Och Hill försöker savea här. Det kommer gå ganska bra när två stycken faller till bomben. Det har varit flertalet gånger som terroristerna dör av sin egen bomb. Men det är ju ändå självmordsbombare, så det är väl så det är tänkt att vara, tänker jag. Men då ska vi se om det här kan skrapas ihop till en fullköp. Det kommer vara en lite kassbaj med begränsat vapen på Alling. Men resten lyckas skrapa ihop vapen, däremot inte med fulla nades över hela laget. Och vi kommer ju kunna räkna med en full buy från terroristerna här. Däremot inte en jättebra buy faktiskt. Med, i och med att de var så många som de dog av bomben. Det är bara ett sparat vapen. Där är dock en AK på AI som kommer öppna upp hela rampen här. Men Hild är nere i grotta. Kommer de ha en aning om att detta är en möjlighet ens? De vet nog att Secret är exponerat med tanke på att Hill gjorde sönder glaset där. Däremot ser det ut att vara mer mot A faktiskt som spelet går. Däremot faller Hill mot en som spelar på B-sajten. Bomben ligger uppe ramp. Det var intressant. Det betyder att sista personen som de har koll på är mot B-sajten ska försöka ta hand om bomben här. Men lyckas inte få ner en enda counter-terrorist till. Och det är 5-5. Terroristernas största problem här är att de lyckas aldrig vinna tillräckligt mycket för att ha flera köp i rad. Och när de gör det så dör de så mycket att de ändå inte kan få till flera bra köp i rad. Och vi ser hur det kostar dem. De vann bara en runda i rad där. Eller vad? Ja, exakt. Och
och ska nu behöva falla tillbaka på antingen en force eller echo. Det är synd att vi inte kan se detta. Men vi ser i alla fall att Hild har sin Redline AVP. Det är inte mycket som kan stoppa Hild när han har den. Det har vi sett många highlights av. Kan vi få se en till denna rundan? När det är lite ute, Oshi tar nya, men Hild missar första skottet. Men han har backup från Anka nere på yarden. Medan Alling får stryk på rampen. Hild går för att svara elden här. Det är inga som verkar pusha för den där, och det är ett andra skott missat. Däremot är ju Aven så läskig att man kan nästan bara visa sig. Kolla, de har ingen aning om att Hild inte är längre på rampen, men de vågar inte gå rampen. Däremot är en plant på A. Kan Hild stoppa? Det gör han inte ännu. Däremot försöker få ett headshot in där och så en liten tillskott. Ja, det löser Anka. Och vart kan sista vara? Det ser ut som att Hild har lys om att han är där uppe i heaven, men det är han inte, men Anka klutschar. Ja, det är fint. Det är fint. Jag tyckte väl att han var mot, eller jag kände också på mig att han var sjuk i alla fall. Jag vet inte riktigt var jag fick det ifrån. Men Hild verkar ju garantera tro att han var uppe i heaven. Tur att Anka är där för att kunna trada och garantera rundan. 6-5, 6-5. Och ett till fullköp. Hild får tillbaka sin AVP. Och vart går han med den? Förmodligen inte Secret då, utan Heaven igen. Nej. Mot ramp. Kanske ner Secret faktiskt. Ja, nej, det ser inte ut så. Han håller ramp med AVN. Och är det någon som vågar pika i radio? Det ser inte ut så riktigt än. Vad tänker de exekuta? Där har vi första skottet från Hild. Det sitter fint på Jaro. Och kommer de våga pika igen? Jag skulle avråda starkt. Men Anka får dänga av den grabben. Och det är ett gap i smoken. Här gäller det att ha snabba reflexer om man ska få någon. Och då är det kanske bättre att falla ner till B-sajten direkt istället. Nisse får stryk. Vart var han på A-sajt, eller hur? Bomben plantas och det är en 1v2 med Hill med ett litet step där. Kan det vara så att de hörde vart han kommer ifrån? Det här är minst sagt en spännande klubb. Första missar och då är det över. 6-6, vilken fram och tillbaka halva. Och då ska vi snabbt hoppa in i voicecoms och fråga, hur går det för er? 6-6 avslutas det. Någon som vill ta ordet? Den där, jag har en liten kuk. Anka har en liten kuk. Nej, men det behövs ju skärpas. Så är det ju. Det måste skärpas, säger Hild. Och Alling sitter tyst och kliar sig i skägget. Mycket spännande, mycket spännande. Då går vi rakt in i andra halvan. Vad kommer terroristerna hitta på? Det får vi se direkt här. Vi ser Hild som leder hela svansen in på A-sajten. Det här kommer bli ett massaker. En på A-sajt. Hild försöker jaga runt honom. Det är Alling som tar ett fint HS på honom. Hild vaktar ovansidan. Exponerat från... Åh, det är ett skott som sitter! Det är fint! Och ett till skott som sitter! Och plötsligt så blir det en nästan garanterad runda för terroristerna, tänkte jag säga. När det plötsligt blir en 2v2 som anlöser. Sista är då ganska låg. Oshi, han har klutchat förut. Kan han göra det igen? Nia försöker pika. Oshi har ingen aning! Och det är en runda för terroristerna! Återigen, eller ja, det är egentligen första rundan som terroristerna vinner som terrorister, men ni fattar vad jag menar. Och vi har pistolrundan 7-6 till hemmalaget. Together we can do it. Och ja, då ser vi ett snabbt tåg rakt in i rampen här. Där var det väldigt många och det är två entries från CT och sen en respons från Alling. Och en till, vänta, vilken väg, och jävlar vad det går undan, men nu är det en 2v2. Anka står med Molly i hand, blir beskjuten från rampen. Och Alling tar en nade kill på Jaro och sen till på ryssen. Det är en intensiv runda, men Alling kommer in med en quad
som säkrar rundan för terroristerna. De gick rakt in i råttfällan, men Alling säger bara nej. Jag ska inte bli råttmat nu, eller vad säger man? Jag ska inte bli kattmat nu. Nej, det blev han inte heller. Han blev en fri råtta. Hur långt kan man dra den metaforen? Inte längre så. Helst inte så långt ens. Och då kommer vi förmodligen se en mera default runda här då. Med lite försiktigare play från terroristerna. De vet att de har ett underläge. Det kostade för många personer mot en Echo förra rundan. De har några MAC-10-or. De har några AKs. Inga AVPs. Vad kommer de kunna göra den här kanske första köprundan från counterterroristerna? Och det är en XM på AI som kommer skada Alling det första den gör. Och vi ser ett 5-4-läge. Kan de kvittera detta? Kan de komma tillbaka in i rundan? De har fått mycket kontroll ute, ser vi. Samtidigt som Anka och Nia har fått väldigt mycket kontroll på A, eller vad säger man? Inte riktigt så mycket kontroll som man hade velat. Och nu är det Anken MV5-a. Det är inte siffran. Två stycken sitter i alla fall. Och kan vi se fler? 10 skott. Två ställen att hålla vinklar. Och en till kill där. Det är helt klart görbart nu. Med 29 HP kvar. 30 sekunder och bomben i hand. Men det kommer vara en uppförsbacke. Den här klutchen är by no means klar. Den har så gott som bara börjat. Och det ser ut som att Anka vill gå ner mot B-sajten. Det är 2 sekunder kvar. Det kommer behöva vara en commit till den här planten. Hoppas att ingen är i secret. Det ser ut som att han kommer få bomben ner. Och nu, 1v2. Kommer CT-spelarna här som de borde, så borde inte Anka ha någon chans. Det gäller bara att pika alla vinklar tillsammans. Men vi vet att det kan bli vad som helst här faktiskt. Vi ser... Det kunde ha varit. Men det blir en till runda för counterterroristerna och deras första runda som counterterrorister. Och då står terroristerna inför ett ganska jobbigt val här. Tänker de köpa? De kommer kunna få till ett par AKs och ett par kraftiga SMGs. Eller tänker de gå Echo och ta ett storköp nästa runda? Det ser ut som att de är överens. De ska köpa. De ska vinna tillbaka den här matchen. Och inte låta counterterroristerna få fler än en runda i taget. Jag tror att jag unmutar mig. Nu mutar jag mig igen. Och vi ser på Ankas reaktion där lite att han noterade min unmutenhet. Vad heter det? Vad heter det om man inte är stum? Ja, det vet inte jag. Men jag vet att Oshi tar en entry samtidigt som Alling har fått en entry. Och vi är i ett 4v4-läge. 4v3-läge nu när Anka får 2 stycken! Och hela ute blir öppen, men då står det folk från båda hållen. Secret och T-spawn, och plötsligt är det 2v2-läge. Anka måste få en träff här och Nisse faller till Secret. Nu är det tight. Och vilken flank de lägger. Alling caller en timeout. Ja, vi hoppar in här och lyssnar in lite på timeouten. Jag tar på mig det fulla ansvaret för den rundan. Det är det. Ska vi stanna där så fort Anka får 2 så måste vi in bara. Det är jävligt synd att jag får de 2, men en i silo och en i psyket, det är lite synd. Nej, alltså jag hade kunnat döda hans secret så vinner vi rundan. Men jag lyckas få den marken för att de har tagit en annan mark. Så alltså, de tar mark och jag tar mark, Ying Yang liksom. Det är därför jag kan vara där ens. Ja, Echo eller? Ja. Du gör ju allt rätt där, Anka, det är sjukt bra av dig. Jag är hemskt ledsen. Upp med hakan nu, Alin, nu kör vi.
Alling köper smoke och så smokar vi fall och välda bara. Ja, då kan vi se att Alling tog tärnaten egentligen bara för att be om ursäkt och vi går in i nästa runda. 8-8, det är fortsatt en mycket spännande match och vi kommer se en pistolrulle från terroristerna rakt in på A-site. En split, invänta lite, försöker hitta rätt timing här, kommer ut. Och det är en heaven med en dink, en fin dink från min. Men det faller isär när två stycken kommer från main och det är inte hållet. Nu står Nia i en jobbig situation och ja, den avslutas inte mer spännande än vad man kunde ha trott. Det blir en förlust av vapen för counter-terroristerna, men inte mycket mer än så. Nu dock kommer det vara en fullköp som heter duga från terroristerna. Vad tänker de göra? Blir det något aggressivt? Blir det något passivt? Blir det något nytänkande eller blir det en default? Ingen vet ännu. Men vi kan se från Hills perspektiv att han är på väg mot lobby tillsammans med tre till. Och vi ser en mer default play till en början här. Leta entries, leta vart kan man få mark. Kommer man kunna få mark någonstans? Och Nisse får en relativ push från Hutt samtidigt som Nia kommer med en trade på Anka. På ryssen och vi är i ett 4v3 läge med ja, en entry på A och en entry på yarden. Samtidigt faller Alling till enemy 7 och det gör också Nisse med bomben. Ajajaj, det här som kunde ha blivit en så perfekt runda blir nu en mycket svårare runda när enemy 7 är en 1v2. Om det är någon som kan ta en 1v2 så är det enemy 7. Men spelar Nia och Hill detta vast så borde det inte vara så mycket. En fin smoke kommer in där, en bomb droppas och Hill kan säkert gå mot A-siten. Det är inga problem att planta för main här och vi kommer se en post-plant situation där enemy 7 har en clutch utöver det vanliga att stå i. Han har tagit två redan, han har två kvar. Hild. Det där är en helt sjuk play. Han linar upp skottet för att veta vart bomben är plantad. Och sen kan han stå utanför och bara hålla. Men det är också risky om Nia faller nu. Så är Hild en 1v1 utan visuals på bomben. Det är en risky play, men det ser ut som att Enemy 7 inte vill leka på A-siten överhuvudtaget. Utan hellre spara sin vapen till nästa runda. Det kommer han dock inte lyckas med för Nia hanterar det innan saven kan vara ett faktum. Och vi ser en 9-9. Det fortsätter vara väldigt jämnt i rundorna här. Inte en uppenbar match på något sätt. Inte en uppenbar sida som favorats på något sätt. Vi såg 6-6. Nu är det 9-9. Och matchen fortsätter vara väldigt spännande. Och vi kommer se en till default här skulle jag gissa på. Medan Hild går in i Squeaky, försöker gömma sig bakom lådorna här. Hjälpa Nisse lite med en push och det är Alling också med på. Det är fint. Samtidigt faller Nia på utsidan mot ryssen. Så det är en 4v4. Hill förbereder för en eventuell vent-push. Kommer den funka eller kommer det vara någon på Hutt som kan vakta? Det ser ut som att Hill får lite mark på A här. Kommer han få med sig kompisar? Anke är med. Och när smoken clearar kommer vi kunna se om det är någon heaven. Det är det. Hill får ett fint HS på honom. Och nu är A-siten ett mycket attraktivt alternativ. Och vi kommer se en A-split med alla fyra personer in mot siten. Anka blir tagen från main. Medan Alling försöker få en till en trade. Medan Hill spottar den på heaven. Som inte vet vart Hill är. Och det betyder att Hill kommer få den killen innan hans ens blir beskjuten. Enemy 7 tar ner Nisse som Alling får en assist på. Och nu är det en 2v2. Hild har gömt sig nere i vent.
medan Alling står exponerat på sajt och hoppas att Hilt kommer kunna hjälpa till, och det gör han. Nu är det en 1v2 från Enemy 7. Han är på sajten. Försöker deffa. Hild har inte en chans mot reaktionerna hos Enemy 7. Och Alling har det! Och det betyder att en quad från, vad säger jag, en trippel från Hild och en double från Alling. En kåk kommer säkra rundan och vi ser återigen terroristerna på den ledande fronten. Det börjar närma sig slutspelet här nu. Tvåsiffrigt. Kommer det bli tvåsiffrigt på båda lagen den här rundan? Mycket möjligt baserat på hur det har gått hittills. Men det kan också vara så att terroristerna gärna bygger upp ett litet gap här. Spelar detta noggrant för att få in den där elfte rundan. Bygga ett litet gap mot counterterroristerna. Och närma sig den älskade tolvan som säkerställer i alla fall över tid. Vi ser en väldigt liknande play här från Hill. De verkar vara ana att det är precis det de vill göra. Och nu har de en som vaktar uppe från Huts tak och main. Så kommer Hill kunna hilda med på den och lyckas faktiskt ta han på Huts tak. Även om Ai var medveten om att Hill var på väg in på sajten där. Så det är en fin duell och Hill lyckas även ta sig undan utan att bli tradad. Och det lämnar oss i en 3v4 och eller en 4v3 kanske man ska säga. Och Hill är nyfiken på A-sajten. Han fortsätter smyga ut här. Trots att de har sett honom jobba här både den här rundan och rundan tidigare. Och vet att han har blivit beskjuten den här rundan. Vart är counterterroristerna? Det är inte uppenbart ännu, men Oshi står i heaven och får ett fint HS på Alling som inte kan säga mycket annat än vad Nia kunde säga där. Och Oshi, där är galenskapen avslutade och Nisse sticker ner fort som fan mot B-sajten för att på något sätt lyckas fejka den här A-planten. Och Enemy 7 ser Hill försöka mot B-sajten och då är det inga frågor om saken. Nisse plantar på B, de är medvetna om vart Nisse är. Och en kommer från och det är båda och det är en spray där de inte riktigt är med på att Nisse är i decontamination. Men Nisse är med på att det kommer åtminstone en där, får en pleasant surprise när han hittar båda i en ganska lagom lineup. Och vi ser 11-9, kan de ta den här näst sista rundan inför matchpoint. Det vore en betryggande runda att ta. Men vi vet hur mycket fram och tillbaka det har gått. Det kan mycket väl bli en kaotisk runda där counterterroristerna till exempel rushar på en eko och dominerar. Vi ser en ganska aggressiv spel utifrån av ryssen som åker på däng av Alling som tar ett stabilt HS. Senare fortsätter aggressionen från terroristerna utomhus där de spottat en i garage. Samtidigt smyger Hild med sin paradplay här in på A-sajten, tar Jaro som står och gömmer sig i CT-vänt. Samtidigt blir det Oshi och Enemy 7, de två bästa i laget som spelar mot Alling och Hild i den här spännande 2v2, 2v2 dual standoff. Vem kommer vara on the top? Hild, karusellen, GameSense. Det är helt otroligt, vart är folket? Ingen som vet, de har de gått förbi varandra, har de gömt varandra, vet någon vart som händer. Det är en jättespännande runda än så länge. Och vi ser att Hill får mycket kontroll ute, kommer kunna gå hela vägen upp heaven förmodligen och hjälpa Alling planta bomben på A-site. Men det är minst sagt husligt i en runda sådana här. De två bästa spelarna från counterterroristerna ska försöka stänga ner A-sajten mot Alling och Hild. Men Alling och Hild är inte några enkla spelare att spela mot. Hild är en skottmaskin och Allings specialitet är just GameSense. Men nu har de Intel på sista spelaren efter att Hild har säkrat Enemy 7 som försökte ta sig upp i heaven. Såklart har inte Enemy 7 någon aning om att Hild kan vara i heaven. Det är en jättefin spel att gå runt där.
Då har vi en diffuse i röken, men den är lös. Och vi har 12-9, mina damer och herrar. Vi kommer se antingen en vinst från hemmalaget eller hela vägen, den gamla vägen mot 16 runder. Bäst av 30 med övertid. Och då kommer vi se den här potentiellt sista rundan i hela matchen. De börjar stabilt från Anka, men däremot kommer en trade in från Ai, en trade in från Nia, och det är ett schackspel ute utöver det vanliga. Men där tar Nisse och expanderar avståndet mellan spelare kvar, medan Jaro tar ner Alling, och vi har en 3v2. Och ingenting är avgjort ännu. Däremot har Nia gott om kontroll på A-site, och med bomben i hand så borde det vara enkelt för Nissa att springa in och hjälpa Nia. Clear det sista, få ner bombplanten. Se vad de kan göra. Hild har god intel på att det kommer komma en från radio här. Det är mycket sannolikt att det gör det. Kommer se flashen. Och det är en dry peak ut, eller en wet peak antar jag det är med flash. Men jag menar, det är ingen som peakar. Plötsligt är det inte uppenbart vart folk kommer ifrån. En kommer från main. Och det kommer vara en sandwich-situation här. Där man måste få till de här pinsen i rätt ordning. Och Oshi får en trade in. Nu är det Nia mot... jag vet inte vem det är tyvärr. Och det är Nia som vinner mot Jaro. Och det är en garanterad vinst för terroristerna. Helt fantastiskt spelat. Och efter en mycket spännande match så lyckas de ändå expandera sin ledning i slutet och avsluta med 13-9. Hur känns det, gott folk? Polla ADR:en 84, 88, 88, 88, 69. Det är en minst sagt gemensam kamp mot segern här. Alla vet vad 88 betyder. Alltså Nia, vilken play av dig i slutet. Det är så gött. Ja, det var jag nöjd med faktiskt. Att du tar tillfället och pika han med in där, även om du inte fick han. Det var snyggt att du gjorde det. Då säger jag helt enkelt, prenumerera på mera, så ses vi nästa avsnitt. Ha en utegöra. Hej då!